Hej och välkommen. Det är dags att titta på ännu en talang. Idag är det Halmstads pärla, Niklas Grabb, Gabriel Gudmundsson. Gabriel Gudmundsson då, 80 matcher för Halmstad innan han lämnade för Groningen för lite mer än ett år sedan, nästan två år sedan. Är en utpräglad kantspelare med fart och acceleration som sitt signum. Är bra med spelet utan boll, men också hygglig teknik och hygglig på att dribbla. Har börjat etablera sig i Groningen, men är fortfarande att karaktärisera som en truppspelare när spelet startar. Ett år senare så har han börjat bli varm i kläderna. Gjort 23 matcher för Groningen. Räknas fortfarande som en truppspelare, men det börjar bildas lite intresse runt honom och han har faktiskt blivit snäppet bättre också. Ytterligare ett år senare så har flyttlasset gått. Det är inte spikrakt uppåt i karriären och det är kanske inte sidled utan snäppet neråt. Sparta Rotterdam, Rotterdams andra klubb. Nu värderad till 20 miljoner, har ett lite bättre kontrakt och har utvecklats ytterligare lite grann. Gjort 5 U21-landskamper, 1 U21-mål. 9 mål på 30 matcher i holländska högsta ligan för Sparta. Så här är han ju en regelbunden startspelare. Ett år senare har statusen vuxit ut till viktig spelare till och med. Han är en stöttepelare i Sparta. 19 mål på 68 matcher från en kantposition talar sitt tydliga språk. Löper med bollen. Petar bollen förbi motståndarna. En klassisk ytter här. Skulle behöva vara lite bättre på inlägg för att verkligen räknas som en klassisk ytter. Men bra på dribbla i alla fall. 2024. Så är det mycket av samma. Inte riktigt blivit samma målproduktion, men väldigt viktigt för Sparta har passerat 100 matcherstrecket. 3 mål, 6 assist på 42 matcher den här säsongen. Inte fantastiskt, men ändå jäkligt stabilt. Ytterligare en säsong senare så är Hollands äventyret slut. Gabriel Gudmundsson är hemma och han valde inte Halmstad, han valde Djurgården. Ett starkt Djurgården. Och här har det väl börjat lite grann samma. Ett mål på 13 matcher. 6,84 i snittbetyg. Han blir inte särskilt mycket bättre. Vid 26 års ålder är det nog ungefär så här bra han blir. Är han hemma för att stanna? Eller är han bara här och pausa lite grann innan det är dags att ta sig ut i Europa igen? Vi får se. De 27-åringen är han i alla fall kvar i Djurgården. Spelar de allra flesta matcherna. Är en viktig spelare, gör inte så mycket poäng, men gör fina arbetsinsatser, kämpar på och är nyttig och lojal. 2027, mycket av samma. 65 matcher för Djurgården nu, 5 mål. Han är ingen spektakulär spelare, han verkar inte få någon landslagschans och det finns inget direkt intresse för honom. Känns som att karriären lite grann tog en fel riktning, det tog aldrig riktigt fart. Men vi har 3 år kvar på oss. Vi får se vad som händer. 2028 händer egentligen ingenting. Utan det här är nog. Niklas Gudmundsson håller på att växa ut till en Djurgårdsikon. Snart 100 matcher för Djurgården. Det blev över 100 matcher för Sparta. Jag tror att det blir över 100 matcher för Djurgården också. Ja, det blir det. 119 matcher i det näst sista året av den här simuleringen. Han har varit jäkligt stabil. Och han har varit ungefär samma spelare sedan han var 22-23. Fram till 30. Styrkorna har alltid legat på det fysiska, på accelerationen, på farten, på smidigheten. Saknas lite grann psykiskt, saknas lite grann tekniskt. Och det verkar inte bli så himla mycket mer. 147 matcher för Djurgården, inte fysiskt, det skulle jag ha tagit och varit nöjd med vid 31 års ålder. Men det tog aldrig riktigt fart och blev inte så mycket Europa-äventyr. Väldigt, väldigt klassiskt svenskt om jag får säga det själv. Några fina år i Sverige. En flytt till Holland. Ett försök att etablera sig. Det går så där. Gör åtminstone en hel säsong med Sparta när de ramlar ur högsta ligan i Holland. Får sedan spela 2 år i andra ligan. Men väljer sedan inför återkomsten till holländska högsta ligan och flytta hem till Djurgården. Och där spelar han de allra flesta matcherna. Varenda säsong. Utan att egentligen glänsa eller stå ut särskilt mycket. Känns rätt mycket mellanmjölk över det här.
Och tittar vi på de personliga målen och personliga utmärkelserna så är det ganska skralt där också. Inte gjort någon klubb särskilt rik. Och har också varit, här ser vi, i hyfsad form för Djurgården denna säsong. Ja, det får väl säga allt om Gabriel Gudmundsson. Det blev en hyfsad karriär, men inte så himla mycket mer än så. Det var allt för den här gången. Vi tittade på talangen Gabriel Gudmundsson som väl hamnade i mellangrökens land. Tyck till i kommentarsfältet. Tror du att han kommer lyckas bättre så här på riktigt? Sämre det så här? Eller tror du att han utvecklas till en Djurgårdsrekord? Känns lite långsiktigt just nu. Men tyck till i kommentarsfältet så ses vi snart igen. Hej då!